I varje avsnitt har vi gömt en nymåne på bilden. Kan du hitta den? Nymånen har gått upp, nymånen har gått upp. Det är dags att fasta, det är dags att fasta. Läs Allahs fina ord och förstå dess innebörd. Läs Allahs fina ord och förstå dess innebörd. Assalamu alaikum och välkommen till Ramadan runt på 30 dagar avsnitt 4. Idag befinner vi oss på öknen och familjen Muslimsson verkar trivas här. De är fullt upptagna med att upptäcka hur livet på öknen kan se ut. Men har de tänkt stanna kvar här för alltid? Vad tror du? Nej, nu är det slut på väntandet. Vi börjar på en gång. Nej men hej på er! Det var ett tag sedan vi såg er. Alltså, vi har åkt pulka på sand och lekt vattenkrig på öknen. Hur coolt är inte det? Och så har vi ridit på en kamel, men det visste ni redan. Men gud vad roligt! Ni verkar verkligen trivas här. Ja, vi kanske kan ta och bo här. Ja, bo med kameler och åka sandpulka varje dag. Vilken dröm! Vill ni bo kvar här får ni göra er redo för att hjälpa till och laga maten och förbereda inför fastebrytningen. Kom med här så ska vi till tältet där matlagningen sker. Mamma Saud, det brinner på marken! Det där min vän är vad vi lagar mat. På en eld på marken? Ja, visst, på öknen har vi inte spis och ugn. Här tänder vi en liten eld och kokar maten över elden. Nu börjar jag bli jättehungrig och jättetörstig. Det är jättesvårt att fasta på öknen. Vad ska vi äta, Amma Saud? Vi ska äta en gryta med getkött, grönsaker och bröd. Ni får knåda degen till brödet medan vi förbereder grytan. Sen ska allt lagas över elden. Knåda på, bismillah! Vad mysigt det är att sitta runt elden och jobba tillsammans. Det känns som en jättestor familj. Jag önskar att mormor och morfar kunde vara med. De skulle ha älskat det. Visst är det mysigt. Allt blir så mycket roligare när man gör det tillsammans. Dessutom går det mycket snabbare när man jobbar i grupp. Och alla uppmuntrar oss till det. Varför då? Jag tänker för att alla skulle laga sin egen maträtt. Då behöver vi alla göra brödet, förbereda köttet, hacka grönsakerna och koka maten. Det här har tagit jättelång tid. Men nu, när alla fått en uppgift och samarbetar, så går det mycket snabbare. Då kan vi göra brödet samtidigt som köttet förbereds och samtidigt som grönsakerna hackas. Och så kan man umgås med varandra och ha det trevligt. Precis. Och när man umgås med varandra och jobbar tillsammans så lär vi oss utav varandra. Alla har olika styrkor och kunskaper som vi kan lära oss och ta del av. Och om man har en svaghet eller något man tycker är svårt så kan man be om hjälp istället för att kämpa ensam. Ja, och att jobba i grupp lär oss också att inte vara själviska och bara tänka på oss själva. Man blir mer omtänksam och bryr sig om sin omgivning. På så sätt får vi ett starkt samhälle som hjälps åt att stötta varandra så att alla kan utvecklas. Från och med nu vill jag alltid jobba i grupp. Nu blev det lite kallt. Är det inte alltid varmt i öknen? Nej, inte riktigt. På dagen är det väldigt varmt och mot kvällen blir det kallare. Under natten är det som kallast. Då är det bäst att sitta runt elden och klä sig i massa varma kläder. Öknen var inte alls som jag trodde. Först trodde jag att det inte fanns något roligt att göra i öknen. Men sen fick vi åka sandpulka. Och sen trodde jag att det bara fanns sand i öknen. Men så såg vi en oas. Och nu får jag lära mig att det också kan bli kallt i öknen. Nu kurrar min mage igen. När får vi äta? Det är bara några minuter kvar. Bilal, delar du ut vatten till alla i tältet? Balqis, delar du ut dadlar till alla? Adam,
Gör du böneutrop? Men hur vet ni att det är dags? Ni har ju inte en böneklocka. Här använder vi oss av solen och skuggan. Om vi tar ett objekt, till exempelvis en pinne, som vi lägger i sanden så får vi skuggan av pinnen. Genom att mäta längden av skuggan kan vi räkna ut bönetiderna. Så här gjorde de på profetens tid. Wow, vad coolt! Visst är det? Och nu visar skuggan här att kvällsbönen Maghrib har trätt in. Gör du böneutrop Adam så kan vi be och äta. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. Taqabbal Allah. Må Allah acceptera er bön. Amin, minna wa minkum. Detsamma. Äntligen dags för mat! Hurra! Alhamdulillah! Maten är alltid så mycket godare efter att man har fastat. Ja, men vad tyckte ni om att fasta i öknen då? Det var jättejobbigt. Jag blev jättetörstig och jättehungrig. Men det var roligt också. Jag glömde bort att jag fastade ibland för att vi hade så roligt. Alhamdulillah, det har varit en fantastisk upplevelse. Men jag tror tyvärr att vi måste ta oss vidare imorgon bitti. Men det har ju varit så roligt här. Du klagar ju precis på att det var jättejobbigt att fasta i öknen. Fast det var jätteroligt också. Och jag kommer sakna Duldul och Ammo och Mas'ud som har varit så snälla mot oss. Vi får tacka dem och göra dua att Allah belönar dem. Men pappa har rätt. Vi måste faktiskt vidare. Stackars mormor och morfar. De saknar er säkert jättemycket och undrar vad vi är. Än är inte slut. Ni ska få vara med om något väldigt spännande i natt. Mer äventyr! Kanske inte äventyr, men ni kommer få bevittna något väldigt vackert. Vadå för något? Hjälp till med att plocka undan maten och göra rent i tältet först. Sen så ska ni få se. Okej. Vi börjar nu med detsamma. Här har ni fårull att vira om er i. Det kommer bli kallt i natt. Kom med så ska ni få se. Vart ska vi någonstans? I natt ska vi sova utanför tältet. Här är era sängar för natten. Det finns ju inga sängar. Vi ska sova på marken. Över varma filtar. Lägg er ner och titta upp mot himmelen så ska ni få se. Wow! Jag har aldrig sett så många stjärnor i hela mitt liv. Himlen är full med stjärnor. Det här är det vackraste stjärnhimlen jag sett. Tänk att det här är det sista vi ser innan vi somnar. Subhanallah. Det ser nästan ut som en tavla. Ja, verkligen. Vackrare än en tavla till och med. Ingen kan skapa något så vackert som Allah. Och så somnar familjen Muslimson under den vackra stjärnhimlen, utmattade efter en dag fylld med äventyr och nya vänner. Helt ovetandes om vad som väntar dem imorgon. Vilken fantastisk natt! Jag ser fram emot att leka med Duldul och åka sampulka idag. Bilal, vakna! Bilal, upp med dig! Kom, vi ska leka med Duldul. Var är Duldul? Var är vi någonstans? Var är mamma och pappa? Vad är det, Balqis? Var har vi hamnat? Ja, var kan Bilal och Balqis ha hamnat? Och var är alla andra? Det får vi reda på imorgon i avsnitt 5 av Ramadan runt på 30 dagar. Ramadan är välkommen, gästen drar med sig ljus över oss.
Vi kämpar en hel månad att vinna Allahs kärlek. Att fasta på dagen, att be på natt. Att fasta på dagen, att be på natt. Att ge sadaqa till fattiga samt till de nödställda. Att ge sadaqa till fattiga samt till de nödställda.